Hei tid, så vi atter her ved noen utgjøn parti av Gjerstamal. Og vi det, som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg får si en affær, vær hjertelig velkommen til Gjerstamal. Og nesten samme andre rått så får jeg spille, Paul, hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, det här vi går svart alltså bäj tar ju själva när folk kärran och alltså nu och det bäj tar av jötnon som trycker Jesus och vi höjtningar som i Gjerstamal tjån Ja. Att det är så känsamt att ju man så det ser man nog om åren så som vi det ser man torskvalt i Elim men två som om mäkt och kvärt och gör det gott så. Och så det ändrar ofta som en samtala. Och så blir det så äckliga rukt. Jag tror att männen tar öppna sitt hjärta, tar vasar över vi. Och för att det så kvar som det har varit till ont över kvar nören. Och det som vi har sagt. Ja. Ja. Och det kastar det så. Jag menar hotäckande ljus över allt som Paulus bygger i Jesus branden här i kapitel 8. Att han ber Herren om att jag kan anta vorstams. Och avbergar kunskap om sig. Att skilja vännerna som vi inte kallar vi. Och så ryker dörrt och ner alltså. Och så jag medlemstar kraften som viskar i och alltså. Som har vorst i Kristus sitter han rösten upp från dem dig. Sätter jag mig i sin högra hand. Och mer kommer ihåg att han sätter han vid sin högra hand i Kjörskvalti och inte bara till att han tar hans äger till jobber där och så sätter han och vissar i en himmelskavende Kristus. Så att vi det här lika väl som han tar vi också om ta stöver vi tar och i Kristus ja i för färgerna. Ja. Att det var så mycket hotäckande att sitter också om och så det imiska söjnar av häson av era ansara. Och det kommer något kärsamt framåt i ändan om som vi läser om i till dem psalm 106. Ja, det han ständer här och i psalm 106 23 att ta alla i hand alltså Herren får komma tajmen alltså fallt så in. Ja. Men Moses utvalde med av hansara. Kastade sig i mittlen. 4 år sedan hansara. Jag fåra 4. Jag vröje hansara för kom time. Alltså det är störst uttryck. Ja. Att han kastade sig i mittlen. Så han bjöd i Moses i att han skulle göra han till det största folk. Men det gav tog Moses inte. Så det var nog en väldigt rönt av Moses. Ja. Att göra det här. Och han säger så i vers 42 att det räcker av ett insliga land och tro i året hansara. Men knarra och utkalten så innan och lusta och inte efter herran. Och så framväges. Alltså. Ja. Alltså det är bara så helt uppgrövligt att det ska kunna bli till. Men omstövnar i lögnen tjocken. Gör ofta till att vi vill regnverk. Och jag kan också. Akkurat, ja. Och att det här är otroliga grupande att sitta och läsa om. Och så ösnet här som ständer i Ezekiel 22:28. 22:28 i Ezekiel att profeterna och i det här var kvitta 4 teg vid kolch. Kvitta 4 teg vid kolch. De skåa farfångt, tar skåa farfångt och spårar dem ligg och säger, så säger Herren, till att Herren inte vill tala. Akkurat, ja. Och så säger han att han har falskelanden ger övergångsverk och räner hin arma och fataka koa dig och mot hinom främmande gera dig övergångsverk, tvärster mot lov och rätt. Och så heter 13 verset som Øystein kom fram. I løyta i mittlen torra etter
manne, og vi ville røysa mur og støya fram og skære, møte landen til verjo, så leie til ikke i øye. Men fann ånka. Det at kasta seg i mittlen, vi folk også gjør. Ja. Det fantastiskt år om Moses her. Ja. Han, jeg lukker finne et her, og i samband med Moses, og dette her i samband med ta i Moses kommer atter av ja, nei, jeg hadde ikke ta han kommer atter av fjallene. Dette her stender om Lukka meg, jeg prøver ikke å lese alt det, men jeg synes bare at dagen etter sier Moses, vi falt ikke, tid av å gjøre store synd, men nå skal jeg fære nye til Herren, kanskje jeg kan gjøre båt for syndertikkere. Så får Moses atter til Herren og sier, «Ty verre, hette folk gjør store synd, de har gjort seg god av godlig, jo, det har vært herferne. Men hei til nå vilja firegiv dem syndene.» Og så hette som han så sier, «Men vil du ikke det, så stryker meg ut ur båtene, og du skriver det. Og hadde minner eisen Paulus da han sier at han ville faktisk give seg selv han for sine landsmenn, han kunne hjelpe noe, men det kunne ikke hjelpe noe. Men dette her, at det fyrir som du leser her i Salm 106, ta atlerne for koma til ham, men Moses utvalgte med hans kastet seg i middelen, for Asjon hans forra fire av rei hans for kom til ham. Og helt klart, i baven her så får noen her, uttrykker Moses Jesus. Han ber han om å fyrirgjøve syndene. Men på en måte må jeg så si til at han atlerne for koma til ham, at det gjør det han. Det gjør det han ta i Jesus døye. Så vi har mengen haft framme, evangeliet var jo først og fremst atle jøtene. Og det skulle ikke stekke her, det var ikke det, men det var først og fremst atle teimene. Og ta Jesus og hekka krossen, ta hei han alt falt i seg, og Herren forkom. Fyra skapar nytt folk. Ja, jøtene og hetning. Ja, jøtene og hetning. Ja. Samkom i Herrens, samkom Guds. Nei, det kom framfyr med til tror jeg at det man så ei sønter, altså, og ikke minst nå av Facebook, så det øyelig nek som jeg har samband med, som slett ikke kjenner etter halten, men jeg kjente i andan. Og så kan det komme fyr at man får samtaler, men jeg bruker ikke omkant i denne telefonen. Jeg bruker alltid å skrive til deg, og de skriver etter dem også. Ja. Og det kan være vanta med alt de kommer ut og i seg selv og sånn tanken, og i samband med at de høyre. Tror jeg at det kan være at han så lustar øyne for å så grave for en person, og så flytter han ut til en annan. Det var ikke å si at det fungerer. Og i samkommene. Palsamauer. Ja, altså, tendensen kommer av tog at nå det ikke så godt som til hånden, eller så tøymon, og så fremveis. Ja? Og så var det så tilfelle det her i øynene, skriver jeg til meg om et her, og ja, men så endelig har lyst etter tog, som vi sier, og så jeg tok det motsatt han ved. Jeg sier, vi tar alltid, han så start alle takk for en øren, at jeg har jo alle takk at to lista, to just den nye støven. Men sier at, og så får det, og vi får svær fire til han som har sagt, til han som har sagt. Jeg var slett ikke at vi, hesen her har sagt. Da. Skriver jeg så til hente personen at jeg kunne godt forkomme begge mer, og hesen personen, vi at kjære meg alt av at jeg er nek bedre, videre nek bedre, og han kan ikke bruke oss. Altså, nå sier det øyelig skarst. Ja. Men tonen båar hva man vil si, og ikke som man skriver. Og til å skrive, så gjør det nek bare øyemakt, og nek bedre tog også, med han å skrive,
och färda fram. Det som är vilt är att görsten jag kom av det var livet skulle bränna för somonsök och inte för honom eller henne eller tajmon alltså. Vi så chatta så gott i bröven. Och det så jag skriver det först alltså. Så fick jag en aktor som är bara beundrar som bara Herren kunde göra. Det var så gruvbande. Så det är ett nice att du atlaje. Ja, jag vet inte om jag äntligen atlaje det, men på en måte vant det inte. Så, men det blir ju i bådskap någon, att det är anten arbeid vi och så för han inte med i ögonen som för folk önökt vi. Och fyra i ögonen som det nökt vi. Men han för alltså, det vet inte vad vi skulle be om, så ber han för åkken, ikke sant? Ja. Det vet kunne være lengt av loj, som vi så for ikke kunne sies, og han som rannsaka gjørstene, altså det han som sendte talsmannen av Eroiak, han var ikke så han antas her, tar jo inn. Det är akkurat. Og vi drar ikke til dem. Og han var ikke så han antas her, og etter vil jeg gå og spyr han for dem høyløv. Og det er løsken. Ja. Men tack att tror jag att du börjar vi. Ja. Vi är förkomma. Ja. Så har han netto förkommit till gamla människan som har dessa tankarna att ta parti för och ta motor och det är pura rätt. Ja. Det är pura rätt alltså. Han är förkommit. Det har han förkommit, ja. Och som vi ofta har nämnt om gamla människor och där. Krossas vi honom. Fyra syndalikam skulle være at lunches. Så vet ikke langt skulle tjene syndene. Det er helt utroligt at det er vel sagt. Det kan bare høylig anten skriva det. Få menn skriva det. Att det är inte människa som är först för att finna hatt. Nej, det är inte människa först för. Finna det auto. Och så att uppleva glädjen att han har. Det är så att det här var sagt och så sådär glädjerna över att ja, vad ska man säga det? Att han som offrar takan är med, säger Herren. Men alltså, det får så lätt upp om allt som några människor kan få fram av glädje. Och jag är en människa. Ja. Och ta är det och mäta det att inte Mitchell för det han som sitter här vid sig apert att kunna säga eller kunna skriva till den samma personen att jag har alltid visst det så nägg att det vill inte att du inte ska långkor här var det viring och hjärsta mojnon som du häver i Kristus. Och så var allt sagt. Och så var allt gott. Och så för de nog omkat hjärtar av bilar akkurat i häsen. Nej. Inför Jesus. Eller tog som. Och hatt det är ju arbeid så. Alltså, akkurat bara det är inte hållt och blev. Men vi tecknar väl till vi ante här önskar var en himmelrum. Här är bara det. Och det är en så frilig bara det så akkurat så ju. Att det bara till akkurat som skriver stendur i 17 Korinthierbrev kapitel 2 och vers 14. Jag god vare tack som är Kristus är. Allt och löjrocken fram till sig. Och av varje steg är det gåva enga kunskapssyns. Åpenberas vi okkom. Tog vid och gåva enga Kristus för god. Och mittlen dig som frälst för mittlen dig som förtäpas. Och frälst för en enga från löjve till löjve. Här är en enga som står upp. Och det är något underfullt. Det är inte vi som står i det engan. Han kommer från honom. Det kommer från honom. Och viskar på samma mat att det är öjneskiften och vieskifter uppklara vid Kristus. Och det har värskan gjort det. Så är det samma gåv i änge. Den motsatta avverskanen. Från dig till dig. Jag må inte dödja. Alltså till han god för fra honom för mina skuld. Och han måtte så i köknen detta rävliga myskre för mig och till. Det är en standande också.
Ja. Jag hoppas bara nu att säga att alltså faktiskt enast han spyr okkon efter att släppa enka och jögna okkon. Akkurat. Ja. Det är det enaste. Och det är det enaste enge som han kännes vi. Och vi är inte kommet till himmels än så. Det är inte alltid han ska ta enka av honom, men han kännes inte vi. Han har inte vi till att göra. Vi får omgång till att komma här till att vi får rättvistjörst okkara äktne hållsliga reaktioner och så ber han om att vara signa till och godtaga till. Det händer aldrig. Det är här han får komma för jag ser det på tammatan. Och som är snär som är värd nu i så morgon så han skriva till mig. Det är en person som är Pultoman ja. Så skriver han till mig och säger till jag tackar någon och är det tacksam för det. Bibeltøyman med Kjørskvald. Ikke for en versen i Salme 106, 23. Og Ezekiel 22, 32. Våre lisen. Og så sier han, kast deg til ljøs iver, alt som var sagt. Vær båret fram ur årene, hetta a kasta seg i middelen, og stod jeg fram. Og i skære her i Sekela, så jeg fram. Møte mer. Altså møte godt. 4 falsen. Ja. Og hatt talet så sterkt i hjertet mot. Hatt det til hjertet, han lønges etter at så ut her alt. Akkurat, ja. Så jeg hatt vi syntene, vi øtlom det gamla, så reande. Han har gjort oppvitt øyne for alle. Ja, ja. Men det är att Jesus som kommer fram och i baven här så för någon här. Ja, baven för. Han säger här i Ezekiel att jag letar med tarra efter manna. Jag letar med en tarra efter manna. Och jag ville resa mig och stå fram och skär mot mer land och till varje. Så jag letar inte öje, men jag fann onkan. Och det är så akkurat det som blev präkva. Alltså är Jesus ordentligt att tracka in ut så är det långa präkva till att det är ungen personer. Nej, det är ungen. Men i grunden är det bara han. Då så kommer han in och heter här vi kvinnorna, det blev så nämnt. Sen har fått kvinnan som tar komma vid till Jesus. Ja. Och kvar kastar sig ta mittlen? Ja. Han själv. Ja. Såna? Ja. Och så väl han lost tropelagan chatta han. 8 han att ja. Moses har sagt att de ska stenas. Vad säger nu till, va? Ja. Och vad säger han? Han säger han plockar sig ner att skriva, ja. Så säger han är tyckom och onkas inte. Han kan kasta på första stein. Ja. Och fortsatt här till kraften och just när. Enfald och åren. Ja. Och här ständer han eller sitter han eller han skriver i hjörna som är den einaste åttan synd näkra det i livet och en människa likam. Så einaste som har rätt till att steina. Och den einaste som har rätt. Men han är ju att hjärtla till att det skulle vara einaste reella vanlock för Ja. Jag också ägstning här sammanhang här om Filemon. Kvar och i Paulus faktiskt läggs i mittlen. Och det är ju för så vet alltså jag så öle ofta alltså vi upptäcken är utan att lyckas att komma ordentligt amal vet du det är att Jesus han ständer upp för det veik. Som de dessa kvinnor som tar vill släppa stenar eller det var mer hon där var ute efter men tar 44 brukar henne. Ta för första Jesus. För första Jesus. Ja, alltså tar visst du att. Ja. För tar det alla. Ja. Det är ju när och passa för tar stenar alltså. Nej. Och bara inte. Nej, det är också tanke alltså. Ja. Det man kan huxa tankarna. Ja. Så här visar Jesus ser skyarna. Här som tryggve han vill att vi ska leva i eisne. Att vi honom och i okkom. Ikke på samma som Moses gjør det da han drep Egyptarna.
Det var det motsatt. Det var, man kan säga, det var den gamla Moses. Det var gamla, ja. Gamla Moses. Ja. Han måtte ut i øyemørsene for at man kan säga ganska symbolskt att dodja fra seg självåna. Ja. Men det måtte han, altså. Han kunde ikke brukas. Han kunde ikke brukas til å føre feltet ut i Egyptalandet. Vi tog naturen, og den holdningen som han heier fra tog, ja. Och det lägger jag ofta mest till mig själv alltså att min mening om det alltså man kan slett inte brukas. Nej. Alltså bara till alltså ta han säger det här att det ska man inte ta på tonkarna. Alltså så följer allt det hållt det fram med. Akkurat. Det ska man ta på tonkarna. Ska tuffare brukas så skit dem upp. Som han gör det upp. Vi så jävla makten. Och kom till göra det. Så han var utan sent. Skaparen själva. Det är bara så hotäckande alltså. Ja. Ja. Det är helt säkert det att när jag tänkte på läsa några favers här i samband med filmerna och Onesimus. Han säger han här ja han säger här att jag vet inte vad jag ska börja läsa det. Han säger jag bara tacka till vi. Nej, vi vet inte om fri från god till fär och Herren Jesus Kristus. Jeg tar ikke god om hun alltid, ta i minnes til bønnen om han rakket sammen som i Efsos. Vi tar at jeg høyre om kærlegatøyen og trunna ut og hever til Herren Jesus og alt inn i heilove. Fyra fellesskap tøyen og trunne kan være virksamer fyre Kristus og i henne fotla kunnlega om alt hitt gåva som ui tikkun Altså, det er fantastisk, da. Ja. Så det er akkurat det som vi sitter til oss om, man. Ja. Og så sier han, tog større glede og trøst har vi finnet av kærlegatøyen vi til at gjørst og henne heilove lykke av terbrauer. Tog at vi miklund dirve og i Kristus kunde give ter bo om te som to eier a gjerra. Bie tog helter fyrir kærlegans skuld, såla som gamle Paulus, nu eisne fendje Krist Jesus, bie til fyrir sinemoinon og nesemosse, som hava findje og i lantjemoinon. Honom som avvervært her avhenter stendur gassreion, men nu begge ter og mer henter. Honom som nu sendet her atter, teg imot i honom, til mot egna hjärsta. Jeg har haft hova at han være kjemme her, så han tøynste kontant med her i lantjemoinon som ber for evangeliet. Men jeg vil det ikke gjøre utan samtidig tøyt. Fyre av gaskatun skal ikke være en som norsle, men av fri vilja. Du kanskje just tog være skilder fra til lytla stund, for at du kunne få en atter til evig ogn, ikke som trællonger, men som mer enn træl som elsker en bror. Det han mer av særligen hatt, og hvor så mye mer tar ikke til her, bare i holden og i herren, så satt som du råkner med for sambror, så teg imot jo som imot ter, men imot mer, hever en gjørst han ekkan årett, eller skilder han den ekkan, så skriva til av råkning moina. Paulus skriver vi min egne hånd, jeg skal gjalta til, for at jeg skal ikke sige vitt til at du skilter mer enn ta til sjølva. Kunne liksom her, men jeg hadde stått kapittel, det er bare en kapittel da. Men det er helt han sier nek. Helt øylet. At det er akkurat det, inni alt i ojes. Ja. Altså, Onesimus fer fra filmen, jeg vet ikke hva en tilstander for å kanskje vrei eller skuffa eller akkurat da, eller trasker, avløyen, og enda så ikke Paulus, han vet ikke hva han skal fære. Det er godt tegn. Ja, det er så godt tegn, ja. Og her kommer han så til trygg. Og nå han en nødje person, og til den personen som Paulus skriver til filmen om, altså, teg imot til hans nødje personen, ikke hos om det gamle, ikke hos om det som fære. Hvordan tid har trast og egner og alt det. Og han jo fra en tog som vi ikke kjenner til det, ikke akkurat parst i heimen, at det har vært trælere. Men nå sier han ikke tenker mer om oss som en træler, nå skal jeg tenke mer som en bror. Du tar sånn av tydelig til Paulus. Her gjør han unga måneder om det var herrer eller trælere. Det var akkurat samme forpliktelse i andan eller i Jesus i for en ørene. Ja, altså det her
värska evangelium så. Ja. Att det är som utdrattren i evangelium va? Ja. Att vi vara alla han mycket personer. Ja. Och i Kristus. Ja, det är otroligt. Ja, det är virkelig godt, ja. Ja. Jeg synes jo lite at det her verset her, og det fyrir, hetta fyra fellesskapetøyen og trunne, kan være virksammer fyre Kristus, og i hinnom fotla kunnleika om alt det gåva som uitikkon er. Altså, jeg har ikke ordentlig lagt mest til dette verset. Jeg har lagt mest til det før, men det ordentlig lyser opp i det. Ja, man ser det samme. Her er noe det samme i Rombrand 15 allt ja. Om allt det gåva som uita med det är. Ja. Men inte så jättla lust som är. Nej. Personligt alltså till man. Och här säger han om att han inte att vi skulle ha kunnleika. Ja. Om det gåva som ojocken är. Ja. Och inte hitcha efter alla två som hör till halta. Att det är motsatt av två som vi men kan ropta inte vi. Ja. Hur så folk kommer vi där och hur så vid. Och det är grunden en fettla. Ett en snära kan man säga. Man snära över in i näka. Man har inte via göra mer. Akkurat, ja. Så det blir det fångsel. Ja. Så att du kommer inte vidare. Jag kommer ihåg om det var nu korsan en dag om att du också har nämnt det var en som säger vet det att ja nej han var så unkelig att och mer bor inte gott då och då så att nej det passar inte det ständer inte det hade jag sagt att det står skriva att mer bor inte gott då ja men att det ständer skriva att oj hållde mun ja bor inte gott här är inte gott nej och det är det som han har för komma vid Kristus ja. Men så säger det snett läntande att bara samband vid det här att kasta sig i mitten och stöja fram möte med lust vi tog som till läs upp och om syndafotla kvinnorna. För Jesus kom nagen som bjärga i åkken fra gode. Ja. Fra hansara. Som Sankre säger att Guds röje hon var stittla. Tog Jesus blåtar han. Skall ojtar gänga sittla så kom och tryck på han. Han blåtar fräls och bojer. Och tack vi henne nu så kött hon där var lojer till sal. På Eva stod ta blå ett dyra blå. Ta blå ett dyra blå. Ta öjna ta kan två alla sint och blättra. Så är allt. Så är allt på plats. Ja. Det kom tankar om att det sankren som sjunker så ofta förra. Jag var ju då näka evangelism att vi sjunker den sanken. Ja, nej, att de gamla är perler. Ja, halt en stan. Ja. Det är alltså sanken är väl som talar alltså det som är minst. Ja. Det var sjunker där det var ju en sövlig gång alltså som du läser om. En boskapbroj. Och boskapen, så och livant, ja. Ja. Så det är hotäckande att vara att han som han är hos nej. Ja. Det var man bara säga. Och jag har han att lärarna för det. Jag har alltid inte varit det som han helt varit det som jag sagt att det är men det är inte alltid så nämnt att vita i bort man säger. Nej. När man sitter och har borrat kvart och kvar säger då. Men alltså det är bara så gevande. Ta ju i hese organen som Herren är öjer och kramitlen. Vad är det att säga som vi gjort dem gott. Ja. Halt den och sant. Ja. Helt visst. Ja. Ja. Men annars så är det så något annat tror jag. Ja, jag också som efter nu vi tar som att här till tar ju Herren säger vi Adam. Och här i örn kapitel ja. Och han säger här vi Jan. Ja, så tog god Herren Adam och sätter han i urstagarden eten att durska han och varvade han. God Herren gav Adam hetta bo til løyvi at eta av öllum trøvun i urstagarden utan av trænon til kunnskap og godt og ilt, av tøy måst du ikkje eta. Og så sier han, tann det og to etra tøy,
skal du visselig dodge. Og så langt her domeren kommet inn iver dette gamle mennesket. Og Adam, han døde jo her, faktisk, selv om han ikke likamlige altså, andre får ikke ulikamlige, men løssambandet vi feiren i himmelen som var vidtje i det, ja. Til løssambandet ble kvett. Til å si at nå måtte de livet, de måtte be livet selv og føre slektene videre vi noen deians utgangspunkter. Det jo øyelig, da, men det alt det her, at det begynner her, og du sørste hvordan det kommer frem etter som de her i Salm 106 og æres dess eisen, ja. Han vil ikke kjennes vi til fallna mennesker. Og her det så, og hver av okkene ikke fallene, og det så akkurat det, i utgangspunkt vi fallen, men vi Jesus. Akkurat. Så det han nødja mennesker, som skapt etter god, ja. Ja, en veldig verløys, altså. Helt annet standtant. Ja. Ja. Det må man si. Det det. Og ta i til livet, så livet vi død. Da lever vi vel. Ja. Det helt sikkert. Ja, jeg løyte etter nøkken. Det var et her i samband vi, det jeg nevnte om et her, at det jo ikke lykka som missa sjånen av Kristus og sendte på i sånn, kommer fram om han, ja. Så vi ikke sendt på fire, men sted hans. Akkurat, ja. Så vi kom som mynt inn i sted hans, av honom, ja. Og så skriver jeg bare til så må vi ringe av for det her, helt fra første egnekastet, vil jeg halte av at virusmeta til etter. Om nå for i halter vi nekka, og så i samband med det som var troppløsjen, for en nøye for meg å være så vel varvøtter av herren, og av hverjon øren. Altså vi bare hverjon øren. Varvøtt herren, og varvøtt av hverjon øren. Grunnt av åreleien, som Johannes nøyter til åkken tryggvante, bæge til kvinner og at tid elskar hon. Til ikke nøyt på skrivet tikkum. Altså etter at, men gammalt på, som det har hørt fra opphavet. Et gamla bøye året og i tid har hørt. Og så heter det her, Øysten til Badmøyne. Og i første Johannes brev 2 årene, Badmøyne til sørste tøyme. Tid har jo hørt at Antikristus kommer, og langt og nå det nekver antikrister kommer av tøy, så vidt at det sørste tøyme. Og så til menn, og i 3 Johannes brev 8:2. To elsker jeg, ikke at her skal gengast vel og atlan hatt, og at du skal ha holdsene, og så saltøyne gongs vel. Og så til endan, til henne utvalgt og fru og bøttnennere. Altså, hvordan åreleier, ja. Og sånne, var i hans brev 8. Som av sånn elskje. Hinn elskte til henne utvalgt og fru og bøttnennere, som av sånn elskje. Og ikke bare men øyne ødel og jeg han lar sannløkene kjenne. Altså, han tenker ødel noe etter henne kærløkene. Og her vi ødel titulere, elska og tid, ødel. Elska jeg to, av sånn elska. Elska jeg vid mennene. Öll och i häsen. Ja. Häsen här. Alltså det några år så igen och jag läser mig detta till. Alltså bara vi har läst så någon bra, ja. Och så hur kompakt det är. Och hvis vi är ojtoj så är det akkurat som ett ägg alltså.
att jag kan brottna och så hvis det brottnar och är inte er kokat eller så för allt veck, ja. Men också där till att vara och i honom. Det kan omkatt med sednast. I för god till att du är i Kristus. Nej, han är en eldmur kring mig. Alltså det är bara så helt, ja. Alltså det är bara så helt längt utiver det. Ja. Som vi bia eller skilja så som skrivas ständer, va? Akkurat, ja. Och detta här är det som det är så var livor och här finns ju reaktionerna och ett fajm och fören reaktioner så var det så tilltalande och jag var så glad över det var örsligt att jag har inte varit glad för näka alltså som är bättre än det. Och det här upplevde jag av Facebook. Vi är en kvinna som är inte har ett dagligt samband med. Som kom till att vara så glad om det samfället som löste ett problem in i hennes liv. Det är ondfullt. Fantastiskt, ja. Det är akkurat som han säger om att det här året, att det är ett livande så. Och det skapar, alltså det kommer liv av en livande saja. Och ta ju vi tossa det här året, och ta och människor taga året upp och ganska särskilt att det vill kommunikera mellan människor, ja. Ja, så är det så liv ute som det är som jag har lärt och Jesu togene. Jag ser i årene som vi har brukt att det blir så gott och i andan och i Kristus i mitten och som är sikvande. Och vi öppnar kvar just och fyra kvardagen. Bäge tar vi det fulla till att vi tar en annan att kanske läsa det ett eller lust efter som jag lust efter för att hjälpa mig. Och också där till att vi stannar var missbrukt. Som alltid är som mästerligt. Vi sådana reaktioner. Det stämmer ju förra Korintierbrev 15 att det naturligt som alltid först. Och så kommer det antal det. Och hade nästan regelen tar vi sitter mitten folk som vi känner och särskilt som man sitter i en samkom och känner och man känner allt och det har sagt nej och tala att du får så kött iver och ita kritiska punkter. Alltså du får iver och mark. Stärn fyra att alla toginest innanfyra rammarna. Ja. Och omkant du lete vika från att du. Nej, som du läser i filmen bra. Ja. Alltså det är utvecklingen som ett öja. Ja. Att också är klar slags tanken. Jag vill ha blivit 5 år och inte klara en uppgave. Som blir givet mer av en kär vidning i Herren. Som är slags känner så som vi känner allt det som är samlastället som vi känner till. Och det är ursligt här. Jag står flejt iver av tacksam. Ja. Det är akkurat, ja. Det är här sån här tanken här. Ja. Och i tärnasne att Totor inte självor, men han kan alltid göra något till. Allt är i mentor i honom som ger mig störst kan. Att det är också allt i honom. Alltså det är bara alltså ofta så i det mänskliga livet så hade vi det för nek, för att för gott. Att det kan inte nå upp till. Och det passar. Vi når det inte. Men vi Kristus han och Jakob. Hävda allt att toja vara nödskapning går. Ja. Och han sitter tvärfru Galatbrevna. Allt var om av att träck som viskar i kärlek. Och allt var om av en nödskapning. Ja. Alltså här så berge. Skapningen som viskar i kärlek. Och han är omkan annan hatt att viska efter åttan
kärleka gods. Då kärleka gods uttalt i görsten okkara og i flertal. Ja. Vi har antan någon som given och ner Rambrand 5 och vers 5. Ja. Det häsen tanken som Herren talar så starkt till mig. Lika så är han förra kvalitet var det här. Lika så är han tar han talar till mig. Vär som är det som är attledare av er. Akkurat. Ja. Men jag tog oss om att det här så kom till Kolosserbrevet 3 kapitel. Ja. Och här säger han säger tid ta uppräst vid Kristus, alltså till förutsättningarna. Så söker det som omanfyr her Kristus sitter vid högre håndgods. Trai etter tøy som omanfyr ikke etter tøy som av gjørn og her sier han at det vi tar tog som at det er fra kommende. Tid jo deg, og løvtikkere fjalt vi Kristus og i gode. Ta i Kristus løv akkurat åpenbærer skuldet, åpenbæres vi hånden dårlig, til det som ligger for fremme. Men hvis du så tenker å si at det her, at tro at du som overfor, ikke at du som gjør den og så tenker 15 verset, «Dei tog hina gjørske limnar, siløse, oranske, gyrndabrona, øndatroan, og hevesjukene som gjør avgoda dorskan, for dette kommer reiegods.» Og så sier han, «Og her som levde til eisne over, ta ditt høtte lovtikkar uitøy.» Det altså det som av gjørende, ja. Og han ber okkur tro at det himmelska. Men nu skulle det legge at det alt samalt, vreie, ilsene, ønskap, skamle tåsa mundikkara, lik vi ikke kvars for øren tid som jo har lætet tikkun ur hinn og gamla menneskjanon, i verskon tess, og lætet tikkun ui hit nudja, som verer endur nudja til kunnskap, etter mynd hansa som skapte det. Og så sier vi her at her ikke gritje og gjøte, omskåret og omskåret, fremmande, skutte, trealer, fralser. Nei, Kristus alt og ui ødlom. Læte tikkun som hine utvalde, heiløve og elska av Guds ui hjertas miskona. Altså, han sier okkur bæg til at han bor ui okkur, men han ber okkur kle okkur ui her som bor ui okkur. Læte tikkun som hine utvalde, heiløve og elska av Guds ui hjertas miskon, gøske, eimjugleika, spekføre, lengmo, omber kvart anna. Og nu tås alt om at jeg tror at det himmelska, det ikke det at vi, jo, sjån, det eist det at vi enda til å være sammen med, og det sier han eist om at det det hera hjørn. Ja, det tås om hera hjørn, ja. Omber kvart anna og fyrirgjev kvart øren, onker hever klæv mot onkron, som Kristus hever fyrirgjev tikkon, skulle eisne tid fyrirgjev. Men iver alt hetta, klæje tikkon og i kærleikan, tog han band fullkomleikans. Og så til verset som jeg faktisk også sier om. Det kommer noe nu, men det henger sammen vi alt det her. Frigjør Kristus her rai og gjørsten tikkara. Han som til eisene var kattlet til og i einon likame å være takksom. Og det jeg taler til moin, altså, atter, flere år atter tøyene, at ta vid ui hesson her tilstanden av frigjør Kristus her over i hjertene, så oppfyller han alltid at vi fyrirgjøvande, vi miskunnsom, og vi ukærlega innelig og alt det her. Og så kunne vi kjenne okkon atter, altså, for jeg sier det på tammaten, ikke eksaminera hver annan, men okkon sjølva. Hva standren og inn og hjertan nå ta jeg reagerer på et eller annet, en eller annet støve? Det frier Kristus her, som varvet mine tankar og hoksaner og i honom, eller det oppøsta som vi kjenner så øyelig vel til fra okkara opprunalige naturer. Og i jar, så var det også fredelig der som her i jar. Ja, nettopp. Jeg rønt at vi sin division for det ene, og åtta noen husene. Det fettler sånn jeg, da man eldest da, og man orsker ikke. Så jeg følte ikke her, og så pratet jeg sånn.
så närskast klockan 3 och ofta tar han att ta in så. Först skjuta sjuksit det. Det är nog så till kväll nästan kvante att vitchar, men det kan inte för kvante att ett halvtimme kom. Så är för då. Och vi kom så in att sådana stålarna som vi vitchar och här då för män som känner väl och så tar han att han fortäller så för mig att han är i li här att stån i Sia. Det är vitchar några för man. Och så ser han för mig, ja, han fortalte mig att det var vitchar sig och säger han med. Och nu kommer det här framåt som jag upplevde även som samma man. Jag kände han inte att han säger mer och nu året av öliga löje akkurat det som är allt mot löje av yngsta vere för herre. Ja. Men jag har omkant helt det att jag får vara det og færre heller omkant til alt at gjøre det. Nei. Det blir stil. Nei. Du kanst ikke være til for Kristus. Og halta det være det. Nei. Det blir ikke tid. Det er det naturlige. At halta det være. Ja, det ja. Og det blir ikke tid. Og det er han som hesten er med av han hadde vi sjukker lunsj og plass veldig alvorlige sjukker og jeg er så glad for jeg suttja natter og så fortalte jeg vi snakket ut og inn om sånn ek og det ber så vel til vårt og vi tar bare vi på eier her til løtene og det stender og jaktsprann og tjejer så at er røyn og løytales godsterskan for god til færen er hetta at vitja og her sier han at vitja færleis og ansjøre trångtar men jeg vil si at ta fævner om at altså at vitja røyn og løytales godsterskan for god til færen er hetta vitja mennesker og i trångtar. Akkurat, ja. Og halda seg avtalken heim. Ja. Og tog at det utvecklar sånn jeg til at man er for ånken sjálfur, til man er sjukker. Og det utvecklar sånn jeg og i til innere menneskene er takksomme. At du lever av det. Akkurat, ja. Du lever av takksomme. Hvor skauer herren er vitt. Ja. Vi var vet i alle som mange år, holdt opp i etter året. Og det ble så størst for meg dette. Har jeg ærta virkelig så. Jeg vet ikke for ånka til jeg kunne si at vi er her, men jeg tar ikke der for det, at du dekker livet da. Det er 1000 år. Og to åpenbærer for mennesker som så selv er og kan være i jøkkenen, og et likam som mått. Ja. Så høven så ligger dette her antallet. Tøy frier gods som styrer opp om alt vidt, værvøyter, hoksaner og gjørster okkar og i Kristus. Og det er noe mye. Ja. Frieren sier det, ja. som du lever i. Ja. Ja. Og dette er affær inn i gamsten her. Tja god. Hette er affæra og skoa sitt egna hjärsta, han suttja til at han har fyllt av i sin egna kærløk. Vi har andan. Ja. Passmann. Han er nesten, jeg vet ikke hva å si, et dilemma. Det er øyelig tropoløyke. Ja. Det har vært øyelig nekta mer. Inntil så gjør meg Herren nøktan best vidt her. Ja. To fire kvarjen gjør og himmel biva. Legg nyer bildene som høtta med. Og han gjør det. Ja, det er akkurat det. Han gjør det. Ja. Det er rævlig høttande affæra. Og ofta heldur du til at disse oppgavene du kan slett ikke møte dem. Men han møter dem. Og ikke noe ut like. Nettopp, ja. Ja. Det er lika mye hver det er. Ja. Og bæra til affæra og koma. Bæra til at du hoksar om hva er det han blir med færa til nu? Jeg vet ikke at jeg som litt her, sjuk.
Og jeg vet ikke, jeg vet ganske ankran som er i lunch, men jeg vet ikke hva han er møtt. Det hendte jo alle tøyene, folk kom inn og færre ut. Og til den rønten at jeg sjalvån, så jeg tog piprande byrja og helt at det var omkant det kunne brukes. Så spekulige arbeidet seg inn i det, at det er langer som livet, men Kristus lever mer. Og i mer, Kristus lever nu og i mer. Det er langer som livet, men Kristus lever og i mer. Ja. Altså. Det er det. Her er alt sagt. Ja, her er alt sagt. Så først ikke sier mer. Og så er han om det, for i avverskan han hever av mennesker i kjøkkenen, til likan, og han bor i. Og som skriver stendt av godet han som viskar og jokken, det er jeg vilja, og har viskat det gå og vilja sånn. Det skal jeg ikke til for jeg kommer kanskje opp i dette her giret som jeg er nu. Men til vi skal han, og ikke vi med sjølva, så skramtar alt sammen. Ja. Det gjør det. Det er akkurat det. Ja. Og dette her sier ikke for min egen skilt, det sier for det tryggvande skilt, som jeg har mine tjeneste i midtelen, og som jeg har mine tjeneste til, så nå flere tusen, som jeg slett ikke kjenner. Og når jeg kommer etter, jeg opplevde jo i morgen, og jeg kom etter, som var sammen et eller annet, like med i 2015. Det er ikke var her. Han bor utenlands, men ta jeg så han det til henne. Akkurat som jeg gjør. Ja. Altså anledde jeg her. Men det er akkurat det her som hette her løyve skaper. Ja. Og det er man kan spørre, hvor sender god ikke enklere til at for at det var ikke videre. Men det var ikke enklere han satt seg på. Det var mennesker. Altså, det var den nutja mennesker. Den nutja mennesker, ja. Ja, tog hit blødare. Ja, men den nutja mennesker, det slipper ikke enklere. Nei, det kan det gjør det ikke. Nei. Tog helt altså om medalje står en tøytning til at det er fra menneske til menneske, eller fra menneske til mennesker, eller hvordan Altså, hvis du vanvirer til et likam, så vanvirer du alt som har vi mennesker gjør. Men hvis du videre til et likam, som til og fra deg er vår livand, til det var dette synd, men det er vår livand. Og du videre til et likam at han holdt, som Paulus sier i 4 Korinthbrev 6, at vita det ikke at likam tykkere templer i antans, som god på roi. Jeg tar jo også kan komme bygge her. Så ble det hans her. Ja. Men han stjølte ikke. Han døde seg selv om det til. Så hvis han ikke døde, så er han ikke kunne brukt det. Nei, det er altså, det er nesten sagt så at vi enda vet her som vi begynner, men altså, det er opprunelige mennesker som han dømte til deg langt han deg. Han sier på en av veien at han det du gjør dette, skal du visselig dødja. Og til mennesker, til som vi er født vi inne i hendene hjemme, til vi Kristus det. Og Gud råknar ikke vitt tøy langer som såleisen, ja. Men han råknar vi tøy menneskene som er Kristus og i okkene. Og hver vidt så kommet og i livet er så øyelig imest, da. Paul har haft en så veldig rykket tjeneste i Jøkken som jeg år. Han 5 år gammel. Og jeg sitter her som er du i dette måter. Skal man det? Ja, det er det jeg gjør i eisen. Da jeg sier at det her, tog at jeg har på den måten ikke vi Paulsa tjeneste og lov å gjøre. Lykke lyd som han har vi mot, eller vi tar ikke akkurat øren. Men jeg tror at det er Kristus ui okkom, så er vi ett. Og vi er ett likam, som på sånne ekvar imenska måter utfører altså veldig ting, altså, som vi trenger en gang hukse om.
at gerande stavren tja en vanlig og tryggvande menneske, at vi har ofta lintet til at her er bytt opp, ja, nu sitter Paul og Daniel her og kan fortelle oss alt. Aldri, man aldri være på tammadan. Vi gjør en av tjeneste som Herren har givet okkona, og han har givet okkona ødlund tryggvande. To møter omkron i det. Eller morgen. Som to hever et fra Herren til, kanskje enda ikke utan å hukse om det. Og to veist kanskje ikke, hvordan ofte to hever vi til å sikna mennesker rundt om det. Etter sikkert, livet vid ui hesten her, at troa etter tog som omanfyr her, ikke etter tog som er gjøren her, altså ikke til naturlige gamla, men hette her som hever vi hette her som man sier, men i alt dette kleit og i kærleikan, tog han band fullkomleikan, sa. Altså, vi satsa vi på det, så vi sikning. Altså, det er ikke noe som vi skulle ha bliva, vi sikning her som vi det. Tog det Kristus som lever i oss. Og så lever vi til ljøsen, og så andre ljøsen. Men nå vi der og i ljøsen. Ja. Så har vi samtidig vi med dem. Ja. Og ble Jesus er sånn, altså, rønnstrakk for alle seg. Og det skulle jeg si, vet du, Johanne, ganske midt i Jesus sendingene, at to aner heller ikke hva det er hos seg til at du begynner å ringe til morgen. Nei, det aner du ikke. Jeg er så sterkere meninger om kvært og hva var samkommet godt, så at jeg kunne ikke tenke det på tungene. Nei. Men så arbeidet du med meg, og fikk meg å være oppe i hals, jeg en dag inn til Ringer, Sjælens Skøyner, og hva det hjertemål i det. Og så fikk du meg inn og gjett her, og så en dag jeg kom inn i havna, når Ringer du akkurat ha. Ja, men så bare kom inn i lindene, og så startet jeg vidt her. Ja. Altså, og man brøttest og brøttest og brøttest og brøttest. Altså, man, jeg tog slett ikke hokse om, altså, hvis ikke at disse liene var og oi. Her mitt landa var øyne, ikke gjerne innenfor om Ari og i frelsesere i havn. Det ble av som oftast, etter alt og. Og så får øyne opp på en kvinne her, og forteller til at hon var i Sarepta til Ari, og da var det Paul som henne baptistene seg. Altså, det var ikke hos folk råkna baptister. Jeg har unga råkna baptister, et eller annet. Jeg hørte gjerne. Ja, var vi til møten? Det var vi. Ja. Og så tenkte jeg, altså, hva er det? Så lyste jeg på hendamaten, at så kom jeg atter etter. Jeg var frelsesier, og vi var sammen med øyne fra intermisjonen alltid. Men jeg synes, det var vi nynter et lokslag. Og så kom jeg etter, og nå Paul pura brønt. Og hver jeg så var inne i midten de her, David Clifford, han som i bibelskolen her nede ved kanalene. Ja. Og her var Sækars, her var Brindlav, her var så nekver av bibelskolen. Og jeg minnes Brindlav slutt, så jeg får med å komme her, og jeg har ikke kalt til, altså jeg skriver dem til at det kommer ikke. Nå forteller de mer til at det er sånn her, så forteller jeg til nattene at det var en som gjør det. Jeg var som gjør det på en av veien til møtet, det var ikke, men... Det er ikke lengt fra. Ja, jeg halte det. Ja. Og det var David Clifford, han fikk meg til å komme til Pembroke, Wales, tog jeg her var en bibelskole for Øttrykvand. Alt mulig slå av tryggvand, ja, så sier han ikke. Og jeg visste ikke hva det var, jeg må slå av tryggvand. Det er mye nærmere, så gjerne ta, det alt tryggvand, altså. Det er høyre herren til. Ja. Og han gjør det da, tog han la mest til Vitsjeie, sjuksen i klasse, eller Vitsjeie folk. Og han helt det at han skulle stole opp om det til. Og da sier hentet kvinnan til at han er ved her og kommer etter her etter. Han pura brøtt. Ja. Han har helt annen holdning til akkurat som var det her. Hette ligger øyla lengt etter tøyene på. Ja, lengt etter tøyene. Det blir jeg tølge, ikke? Det er mer enn 40 år siden. Vel og virkelig at ja. Ja, jeg var akkurat da gifterat. Jeg var 40 år til gifterat. Ja. Og hette så kjøtt som... Det er 45 år siden.
Ja. Det är det. Ja. Så länge sedan är det. Jag minns att det gott är. Ja. Vi hade en sammanta eisne. Ja, vi hade oss. Det är Arjuna. Akkurat, det stämmer härifrån. Ja, och du var i världen i väntan. Ja. Och du var akkurat att komma vill ha möter här och du bor i Asiopol. Ja, där ute i Arjuna. Ja. Så en av dagen för så avitja till du var ensam inne. Och ta fortalt du mig allt det där. Ta jag hörde henne och i frälsarna här och ta kände allt att. Ja. Så är mest så med blöjdingsna. Ja. Och så är det också på. Du snackar om att det ringer till den där till hals och allt det där. Ja. Att det blir just det ja. Men är så samfört om det att det är så till är verkligen hej bruk för till själva. Jo. Ja. Jo. Och så läs är det alltså han tar om det här China av profeten alltid det att det är bättre vara själva andra än ensamma. Och det är akkurat här i mitten och att sikvan vi har så stor avskan av från annan och låt dem glädjas ut till hansara. Ikke vi är negativa som skapar ofri och skapar baskaröter som han avvärar om i Hebreerbrevet men det här som är frie Guds. Ja. Som styr upp och görs nockare. Ja, nu kan tacka det här verset. Frie Kristus är, rai och görs tyckare. Han som det är som har kallat till och i einon likam. Och det är det. Så. Jag må bara tacka den för det. Hetta så lustgångt den som är alltså hur går han väl med. Och inte minst sattna parten av löven och allt löve. Bergan och Vatnaheim och ta en gammal liv mittlen och alltså det är bara så otroligt jag är tacksam för det. Så han har lösner alltid. Ösnen taj och Annika kom in i mynterna. 20 år yngre och allt det här. Så han har sikt någon alla under jökn. Ja. Allt som. Så är jag väldigt tacksam. Man kan så sända en tackarbön upp samman med Jakob. Tack för det. Tack för Herre att vi kunde utgöra detta till Anje nu och att få kilo på hessa sendingarna. Och vad gott det är att det har varit tid om. Jag har också vänkat nog sendingarna i länten ta ut av var poänglöjs. Men tack nog östen om de här sendingarna. Till en så skriver folk om som om att vi är i länten igen. Till vi var där snäck var. Men nu har vi ett långt över här. En länka tog här och pröjsa där för det här lösningen till Jess och kvart som det inte viskar mer så öppnade vi ära tid. Tack för det och tack för det Daniel och tack för Jesu kärre som vi inte sötja som ströjas vi ett arbete att få 2 år ut till folk. Det är ju i kärnvarpe och i utvarpe. Pröjsa vi ditt namn. Amen. Amen. Så var det här som pastor av Gjerstamal kom det enda. Og vi får takka for jokken, og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer ljå, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, 1000 takk for Jesper. Og her som her pastoren her, han kommer av å være lagt ut av YouTube, av Ektos Sjønvarsp, og her ligger en rikve av pastoren, begge fra hesten her, pastoren som vi kallar Gjerstamal, men eisen ikke annet godt tja Ektos. Da finner du altså, som sagt, av YouTube, Ektos Sjønvarsp. Jeg får bare si en annen for 1000 takk for Jesper.